sitter jag här med Thomas och Robert från kvällens Dating in the Dark. Vad hände sen? Vad hände efter inspelningen? Är alla såklart nyfikna över att höra. Dessvärre så träffade jag inte någon av tjejerna efteråt, vilket jag hade räknat med. Så blev det en liten diss för självförtroendet. Men det är bara att gå framåt och leta efter nya tjejer. Men du åkte iväg med Maria. Vad hände där sen? Ja, vi snackade lite på telefon efteråt och så bestämde vi oss för att vi skulle ses. Jag åkte till henne till Örebro. Men där kände jag ganska snabbt så uppstod det mer en slags vänskapsrelation. Det blev ingen... Det hette aldrig till. Men nej, men det visst, vi skiljer oss åt som goda vänner. Sen är det ju klart, det är inte säkert att vi kommer ses så mycket ändå. Men ja, det är en trevlig stund. Thomas, du valde Jessica, men hon valde inte dig. Hur, är du fortfarande knäckt över det, eller hur kändes det? Nej, man var nog lite knäckt där i början, eftersom jag hade räknat ganska kallt med att hon skulle välja mig. Men inte så mycket att göra åt saken. Jag får väl vara glad att hon hade, det aldrig hette det mellan henne och Kalle. Så får jag i alla fall så, lite cred där. Så. Oj, det var så som hände. Hur har du fått den här informationen? Eller vad var det som hände där? Nej, alltså jag har ju pratat med Kalle efteråt och lite med Jessica också. Så man har ju förstått att de aldrig blev ett, kanske ett par. Så det höjer det självförtroendet, även om man blir dissad så. Du var ganska självsäker under hela inspelningen. Var har du fått det här självförtroendet ifrån? Ingen aning, jag vet nog inte bättre. Utan det är nog bara att tro på sig själv och köra. Hur kommer det sig att du... Tackade nej till Kima då? Känner du att du ångrar dig idag? Nej, jag ångrar inte alls. Hon är inte min stil. Jättesnygg tjej. Dock så hade hon inte det som jag tycker en tjej ska ha i huvudet och hjärtat. Jag vet inte. Hon var så pass ointressant så att... Ja, jag vet inte vad jag ska säga mer. Robert, känner du att du ångrade dig eller skulle vilja träffa någon av de andra tjejerna istället? Nej, jag ångrar mig inte alls. Jag tycker att... Ja, Maria var väl den som kändes bäst lämpad, men nu träffar jag aldrig Jessica i mörkret. Det hade kanske varit lite roligare om jag får prova på det, men som sagt, vi ses ju efteråt allihopa. Ja, vad är det som händer ikväll? Ja, ikväll ska vi gå ut och, ja, ska man säga fira? Det kanske är lite fel att säga så. Det kanske blir att man måste gå under jorden i morgon och aldrig mer komma tillbaks. Nej, men så man blir bortglömd efter ett tag på hoppas. Nej, men vi ska gå ut och ha lite kul och så har vi sagt det att vad vi än säger eller det vi har sagt om varandra, att vi tar det lite med en nypa salt och så. För menar, vi tycker ändå att vi efteråt när vi satt och snackade efter inspelningen så fick vi ändå bra kontakt och så. Tror ni att det kan hetta till mellan någon av paren ändå, trots allt ikväll? Man vet aldrig, det beror på hur mycket sprit man dricker. Ja, precis. Jag tänkte att samma sak. Nu kommer vi faktiskt gå ut. Så det behöver inte bara hetta till med dem med paren. Alla andra som är på krogen. Men det beror ju på vilket intryck man har gjort. Det är jättesvårt att säga faktiskt. Vi får nog försöka supa tjejerna under bordet. Så får vi hoppas på det bästa. Mm. Är det er plan? Ja! Ja. Det är vår plan. Ja. Så alla... Nej, nu kommer det senare. Ja. Det här får klippa. Ja, förlåt, men det nog kommer vi se det efteråt. Jag kan inte bjuda in dem nu, antar jag. Nej, men det blir för mycket. Men vi får se hur det går. Kommer alla dyka upp? Alla deltagare? Vi blir en 40 personer, så vi har samlat lite vänner. Maria är den enda som inte kommer komma. Ja, precis. Och de som är med så är hon den enda inte som... Får vi se om vi får plats allihopa. Ja. Tack så mycket. Tack.